Idag ska vi äntligen ta en tur på sjön igen. Vi ska träffa våra gamla grannar Elinor och Niklas som ska få en tur med båten, tänkte vi. Det är strålande solsken. Och det kommer att bli superfint, varmt och skönt och förhoppningsvis tillfälle till bad. Kommer de? Hallå, hallå! Tja! Ja, båtklubben är där nere. Gick det bra att åka? Nej, helt suveränt. Det är ju rena lyxen. Ja, trygga händer. Det jag tackar. Hoppa samtidigt. Ja, jag väntar på din kom barn. Kom upp då, Fredrik. Allt för sociala medier. Ja. Nej. Farbror får snabba sig på nu. Jag fattar inte, när man gör en båtsteg, hur kan man göra en så jävla dålig? Det gör ont att gå på det. Är du med nu, Ranta? Ja. 1, 2 och 3. Åh, du är kungig. Då kommer marinen hit och får så här utslag på Richterskalan. Va? 1, 2 och 3. Åh, där var det!